God eftermiddag och välkommen till Sverige idag, torsdag. Som såklart ska ta upp det faktum att spårvagnarna nu kommer tillbaka i Stockholm. Men vi kan också berätta att militära skjutövningar faktiskt är mycket bra för naturen på skjutfältet, sägs det åtminstone. En lätt varning för hanteringen av blyfri bensin ska vi också ge bland annat i Sverige idag. Militära skjutövningar är bra för naturen på ett skjutfält. Det påstår man i vilket fall i Småland, där det gamla och fortfarande använda skjutfältet i Skillingaryd blomstrat upp sedan militären skjutit, sprängt och bränt på fältet. Länsstyrelsen i Jönköpings län har kommit fram till att skogen runt Skillingaryds skjutfält påminner om naturskog och att djur och växter stortrivs där. Men visst låter det lite underligt att där naturen misshandlats som mest, där finns en av landets mest skyddsvärda naturtyper. Erik Haglund på Länsstyrelsen i Jönköpings län. Och det kan tyckas så. Men den militära verksamheten som ju i och för sig förstör alltså odlingslandskapet och bygden, den ger ju förutsättningar då för olika typer av natur. Alltså växter, djur, att finnas i de miljöer som då blir. Och här finns det miljöer som påminner väldigt mycket om naturskogens miljöer. Där vi tack vare de militära skjutningarna inte bedriver något skogsbruk. Anledningen till den unika faunan och floran vid Skillingaryds skjutfält är alltså främst att där inte bedrivs någon form av skogsbruk. Genom att inte röra skogen sker en naturlig gallring som ger en ständigt ny vegetation där ovanliga insekter trivs. Dessa drar till sig fåglar som i sin tur lockar till exempel hare och älg till platsen. De ständiga bränderna i området har också en positiv inverkan på miljön och de gör att den stora ljungheden, en av landets största, består. På grund av dessa speciella naturförhållanden föreslås nu Skillingaryds skjutfält att bli ett riksobjekt. Erik Haglund hoppas att något av universiteten visar sitt intresse och gör kontinuerliga undersökningar av skjutfältet. Men hur behåller man då bäst detta unika växt- och djurliv? Erik Haglund igen. Och det är att militären fortsätter att använda skjutfältet på det sätt man hittills har gjort. Man skjuter på det och man låter det brinna med jämna mellanrum så att de här miljöerna blir kvar. Det gäller både ljungheden som då är troligtvis Sydsveriges eller Sveriges största sammanhängande ljunghed. Och målområdet med den här biologiskt sett mycket intressanta skogen. Låter säreget, men om expertisen säger det så är det väl sant. Reporter var Anna-Lena Larsson, Radio Jönköping. Nu är det snart dags för nästa reform av länsstyrelsernas sätt att arbeta. Det är inte länge sedan länsskattemyndigheterna bröts loss från länsstyrelserna och blev självständiga myndigheter. Men nu vill regeringen, alltså civildepartementet, gå åt andra hållet och slå ihop ett antal nämnder till en ny länsmyndighet. Solveig Liljehammar på Radio Örebro har läst rapporten från en grupp inom civildepartementet. Den gamla länsstyrelsen slås samman med länsskolnämnden, länsbostadsnämnden, lantbruksnämnden och fiskenämnden. Och dessutom ska den nya länsförvaltningen få större ansvar för regionalpolitiken vad gäller bland annat skogsvård och kommunikationer. Och syftet med omläggningen är enligt arbetsgruppens rapport att skapa en organisation som är bättre anpassad till de samlade behoven och de ekonomiska förhållandena. Förvaltningen ska bli effektivare har man tänkt. Och målet är besparingar på totalt i landet 60 miljoner kronor eller 200 tjänster. Hur mycket man ska spara i varje län framgår inte av rapporten. Men om man spar lika mycket i alla 24 länen innebär det att cirka 8 tjänster skulle försvinna i Örebro. Men det är inte enbart ekonomiska motiv bakom reformen. Civildepartementet tror också att länsförvaltningen ska få ökad slagkraft genom samordningen av olika nämnder. Och statistikverksamheten på regional nivå ska också utvecklas genom närmare samarbete med SCB, Statistiska centralbyrån. Berättade Solveig Liljehammar, Radio Örebro. Bensinen har blivit farligare att hantera sedan den blyfria bensinen infördes. Den som arbetar med blyfri bensin klagar ofta över utslag och frättskador. Den luktar värre och den avger mer ångor än förr. Annika Larsson jobbar på en bensinstation i Mellerud i Dalsland. Hon berättar att när det är varmt dunstar den blyfria bensinen så att pumparna slutar fungera. Ja, de stannar helt enkelt i och med att blyfritt
Den separata blypumpen, den krånglar nästan inte, va? Den andra, den går ju alla tre upp i, va? Och i och med att den blyfria dunstar, va? Så blir det tomt i slangarna ner. Och då orkar den inte suga upp 96 eller 98 heller. Ja, 96 är ju blyfritt i den också, va? Men ja, den orkar inte suga upp. Alltså då får man öppna under och... Så den pumpen som blandar de olika bensinsorterna, den fungerar sämre sen ni har börjat att blanda med blyfritt? Mm. Hur kommer sig det här? Ja, det vet jag inte. Det är väl för att rörerna ligger för nära markytan då. Det blir för varmt på sommaren. Det är värre på sommaren? Ja, på vintern krånglar det aldrig. Och när pumparna krånglar då får Annika Larsson kalla på service. Den sköter ett företag i Halmstad som heter Malte Persson. Killarna som jobbar där vill inte låta sig intervjuas på band, men de säger att sen den blyfria bensinen infördes så behöver de skyddshandskar. Den fräter nämligen på huden när de får den på sig, de får sår och utslag. Dessutom luktar den värre än vanlig bensin och den förstör filter och packningar till bensinpumparna, de fräts också sönder. Men varför det är så, det vet de inte. Det vet inte heller varken Naturvårdsverket, Yrkesinspektionen eller Kemikalieinspektionen. Men på Bygghälsan finns det en kemist som heter Kjell Westlund. De här besvären har jag alltså hört från flera håll. Vad det gäller den här nya bensinen, så kallad 95. Eller miljöbensinen. Men varför är just den blyfria bensinen särskilt besvärlig? Ja, det som är här och har varit diskussion om, det är alltså då vissa, i så fall de delarna som kan ha tillkommit, det är ju de här oktanhöjande tillsatserna, och där är det dels olika typer av alkohol och etrar, och de är ju då alkoholerna och de här etrarna är oftast av så att de är låg kokpunkt, och därigen så avfettar de huden kanske ännu mer än den vanliga bensinen. Man har alltså satt till nya ämnen i den blyfria bensinen som inte finns i den vanliga? Ja, man sätter till för att man måste höja upp det här så kallade oktantalet, annars så skulle då motorerna knacka. Cecilia Bergil, Radio Trestad, var reporter. Nu är alltså klart att spårvagnarna ska komma tillbaka i Stockholm. Den gamla Djurgårdslinjen ska byggas upp igen för 40 miljoner kronor. Och redan inom 3 år, alltså till sommaren 1990, ska spårvagnar synas igen på Stockholms gator. Linjen ska gå från Norrmalmstorg i centrala Stockholm längs Strandvägen ut på Djurgården. Och den ska bland annat trafikeras av museispårvagnar från början av det här seklet. Richard Grönstedt är en av medlemmarna i Svenska Spårvägssällskapet som helt på ideell grund ska sköta driften. Det känns ju oerhört spännande och samtidigt kanske lite skrämmande nu när vi så att säga går från teori till praktik och ska se till att vagnarna börjar rulla igen här i Stockholm. Svenska Spårvägssällskapet har kämpat i 20 år för att spårvagnar återigen ska få trafikera Stockholms gator, och nu har deras arbete krönts med framgång. Den sista spårvagnen som gick i Stockholm var just linje 7, den så kallade Djurgårdslinjen. Sista turen gick i samband med högertrafikomläggningen 2 september 1967. Det ovanliga med den nya Djurgårdslinjen är att det inte kommer att stå SL-anställda vid spakarna, utan medlemmarna i Svenska Spårvägssällskapet sköter på helt ideell basis arbetet. Det har varit en av förutsättningarna för att Stockholms stad och landstinget skulle satsa 40 miljoner kronor på projektet. Totalt kommer 50 spårvagnar att användas i trafiken på Djurgårdslinjen med 4 turer i timmen. Men det här är antagligen bara början till en större satsning på spårvagnar i Stockholm, tror Richard Grönstedt. Min personliga uppfattning, och den delas nog av flera trafiktekniker, är att ska vi överhuvudtaget kunna klara utkommunikationerna i Stockholm, då måste vi nog lägga om en stor del av trafiken på rälsburna fordon. Och just nu sitter representanter från SL och olika politiska organisationer och granskar vilka möjligheter som finns att ersätta bussar i innerstan med spårvagnar. Och det man hittills kommit fram till i den så kallade spårvagnsutredningen är att man med 4 spårvagnslinjer genom stan skulle kunna ersätta omkring 250 bussar. Och det här är något som gatuborgarrådet Lennart Rydberg ser mycket positivt på. På sikt börjar jag mer och mer tro att det är viktigt att vi verkligen gör ett allvarligt försök att få tillbaka spårvagnarna. Några av de mest belastade busslinjerna tycker jag skulle man kunna göra spårvagn istället. Sen är ju bilarna är ju räddare för spårvagn faktiskt och håller sig undan också. Det är faktiskt också en poäng. Reporter var Bengt Rejhed från Radio Stockholm. Sverige idag, torsdag, är slut. I studion idag, Göran Barkman.
där musiken lever. Följer med dig hela dagen. Och på Bob Radio.